Mitt mål är att göra varenda nationalrätt eller populärrätt från alla länder i världen. 195 stycken. Och den här rätten lovar jag att du inte har talat om innan. Det här är Bobotie, Sydafrikas nationalrätt. Allt du behöver är vitt bröd, ett glas mjölk, gul lök och vitlök, smör och nötfärs, mango chutney, torkad frukt som russin och plommon, laurbladet, paprikapulver, chilipulver, curry och gurkmeja och några ägg. Två brödskivor är det vi kommer börja med att använda oss av. Och vi kommer börja med att ta bort kanterna så här. För enligt recepten jag har kollat upp så gör man det. Så bort med kanterna. Så vad man gör med detta kan vi spara till fåglarna eller liknande. Även gott att rosta krutonger av detta. Och sen så delar vi bara detta lite klumpigt så här. Chopp, chopp, chopp. Plocka fram en skål, va? Och så tillsätter vi leche, eller mjölk. Cirka 2-3 deciliter. Rupp. Och sen så lägger vi bara i brödet här. Och så ska detta få bara liksom stå och svälla lite grann i cirka 20 minuter. Och det här uppdraget att göra varenda nationalrätt eller populärrätt i hela världen är väldigt roligt. Och jag tycker faktiskt att du redan nu kan skriva ner i kommentarerna vilket land du vill att du ska göra en maträtt av härnäst. Alltså nationalet eller populäret från landet. Så där, det här som ni ser nu har svällt upp redan lite grann. Det här ställer vi bara undan. Och sen plockar vi fram Mr. Lök, va? Det krävs ganska mycket lök till detta receptet. Men det är bara gott. Vi skivar bara ner löken, eller hackar. Så där. Och sen även en vitlök. Nu detta är King Solo vitlök. Och den motsvarar väl sig en 2-3 vitlöksklyftor. Skivar ju också bara ner. Sådär, och innan jag börjar gråta här nu kan vi sätta på en stekplanna här. På medelhög, från 0 till 9 sätter den på typ 7-an, 8-an. Rapsolja går i såklart. Och även en klick smör. Så. Och sen kan vi egentligen bara langa ner all lök direkt. Kommer även passa på att salta lite grann. Och givetvis peppar. Så där, nu ska det bara få ta och svettas av lite grann så att råheten från löken försvinner en aningen. Nu, jag var faktiskt i Sydafrika, på tal om ingenting, för något år sedan bara. Otrolig upplevelse. Jag var där på en vinresa. Jag hann smaka otroligt mycket härlig och god mat. Och det är så häftigt där. För att, tänk framförallt köttsituationen. I vår värld så är vilt, det är liksom älg, det är rådjort, det är vildsvin. De är djuren helt enkelt. Medan i Sydafrika så är det verkligen, det är liksom impala, det är zebra, det är struts. Det där är ju vilt för dem. Och det var så häftigt att smaka de här köttbitarna, de här texturerna och uppleva deras matkultur. För den är otroligt god. Jag vill slå ett slag för det. Det är så mycket kryddor. Lite mer sött än jag hade förväntat mig. Men den är så härlig. Smakrig, intensiv. Rekommenderar starkt att åka till Sydafrika och testa deras rätter. Braai är klassiker där. Grillat kött liksom, en god marinad. Sen gott bröd till. Det är dunder. Och på tal om kryddning så kan vi passa på att gå i med själva kryddningen vi ska ha här i nu också. Och det består av chilipulver. Den ska vi äta sådär. Vi pratar lite gurkmaja. Sådär någonting. Paprikapulver. Och curry. Nu detta är ju en väldigt så kryddig mix. Och varenda hem tycks ha olika variationer av hur mycket av allting man har i. Och vilken typ av kryddning man kör. Men det jag utforskade och hittade var liksom curry var stora spelarna. Gurkmaja. Det är de som man brukar använda mest av. Och sen kommer vi även tillsätta lite andra godheter i den här blandningen. Jag gillar att tillsätta torkade kryddor. Framförallt i början av matlagningen. För då får den tid liksom utvecklas och blomma upp under tiden den lagas. Så där ja. Det är ju faktiskt första gången jag gör detta här vill jag tillägga. Men jag ser otroligt mycket fram emot att smaka detta här. Här har jag i alla fall nötfärsk. Det funkar även med lammfärs eller fläskfärs ibland. Men nötfärsk är det man brukar använda mest av. Så det tjoffas också igen nu. Och så ska detta egentligen bara få brynas upp lite grann. Så där ja. Och efter några minuter så ser det ut så här. Jag hackade även med spaden så att jag fick ner allt köttfärs som blev lite mindre i bitar. Det är absolut värt att göra det vill jag säga. Och det doftar verkligen magiskt henne. Mycket kryddighet du vet. Och det gillar vi verkligen. Och nu så här till frågan då. Varför valde jag att göra Bobotie? Jo, det är för att ni skrev det på Instagram till mig.
Så följ mig gärna på Instagram för övrigt också. Där skrev ni i alla fall, åh Filip, kan inte du göra Sydafrikas nationalhymn? Absolut, så ja. Och här är den. Men vid det här laget nu, i alla fall, så ska vi gå i med lite sån här. Det här är chutney, rättare sagt mango chutney. Traditionellt så kanske man har persika chutney, det hittar inte jag, eller aprikos. Men det får bli mango chutney idag. Kommer tillföra lite sött, vad du vet. Och kryddighet med sötma är otroligt smarrigt, vill jag tillägga. Torkad frukt är också en del som används. Här är lite russin som tjoffas ner. Och här har jag även katrinplommon. Kanske inte det mest traditionella, men jag hittade det i förrådet här bakom mig. Så att jag tänkte jag kör i det också. Så det har jag också i. Kan man bara gigga ihop det lite grann. Steka ur det några minuter till. Kan även passa på att salta lite extra här också. Älskar att testa sådana här matkulturer. Sen återgår vi till själva brödet här också, som ni ser har svällt upp ordentligt här. Nu ska vi egentligen bara ta och pressa ur all den här juicen, tänkte jag säga, med mjölken från brödet och sen bara langa i det här. Jag går så här, pressar lite grann. Sen kör vi det där. Och detta kommer på något sätt att hjälpa till och... Ja, jag vet faktiskt inte vad som kommer hända här. För jag har aldrig gjort detta. Men tryck ut det där, så där, så där, så där. Jag tror detta kommer ge så här textur och också kanske framförallt binda allting. Eftersom det är ju stärkelse i bröd. Jag steker ju bara ur någon minut till. Det är så lustigt detta här alltså. Ni ser, så här ser det ut sen. Spännande. Det ser nästan lite ostigt ut skulle jag säga. Jag tror vi kommer behöva lite mer mjölk här i, så jag kör faktiskt i det. Så någonting. För sen här i så ska vi bara ta och knäcka i två stycken härliga ägg. Hoppsan. Ah, wow, kolla här. Oj. Titta, vilken härlig öppning jag fick där. Undrar man kan göra sån här klassisk, man öppnar upp ägget utan att någonting händer. Det hade varit så coolt om vi lyckas få till en riktigt bra öppning här också. Vad sjukt. Jag tror att det vi gör här nu egentligen är en äggstanning liksom. Så där då, då var den klart. Nu tar vi egentligen bara fram en trevlig liten ugnsplåt. Sån där räcker det. Och så ska jag bara tjoffa ner all den här godingen i den här plåten. Mm. Det här vill jag tillägga, äter man generellt med så här, men ris eller sallad till eller liknande. Och sen plattar vi bara ut detta ganska rejält va. Får gärna vara ganska kompakt liksom, jag tror det står att det är det som är det viktiga liksom att det ska vara. Receptet på detta kommer såklart hitta ner i beskrivningen också. Men här någonting, här har vi liksom en ganska kompakt sån här paj va. Och nu vid det här laget så tror man att det är klart. Nej, nu ska vi ha ugnen på 175-170 grader någonstans. Varmluft hör jag på. Och sen ska vi köra på den här smeten va. Äggsmeten. Bara toppa det lite grann så här. Så. Tänker jag mig. Lite till. Kör på allt. Så. Och sen så brukar man garnera detta här. Traditionellt med lagerblad, sådana här torkade. Men eftersom jag är lite coolare så har jag en lagerbladsplanta här faktiskt som jag tänker mig jag kommer ta av istället. Vi tar den här rackaren. Titta vad fin. Oj, oj, oj. Lagerblad 1 får ligga här. Lagerblad 2 får ligga där. Titta vad tjusig! Va? Vad fint. Och en fun fact om lagerblad, det är att lagerblad faktiskt inte smakar någonting. Det har ingen direkt smak. Utan det lagerblad gör till rätter, det är att skapa aromatik. Alltså så här doftliga, liksom det härliga som liksom... Vad upplever man när man andas in det? För det är det lagerblad har. Otroligt mycket aromatik. Men det här nu är redo för ugnen. 175 i cirka 30-40 minuter. Så vi kör in den direkt faktiskt. Siktig. Siktig. Oj, nej, jag brände mig. Mm, och nu väntar vi bara. Jag har den på 170 grader. Ska vi bara se hur den utvecklas. Okej, jag har sagt namnet Bobotti väldigt mycket nu. Jag har kommit fram till att jag gillar det. Namnet, för det är ett härligt liksom, begrepp eller ett ord att säga, Bobotti. Och jag tror att det har att handla om att det påminner om bubble tea. Så här, bubble tea, bubble tea, bubble tea, bubble tea. Ni fattar? Jag älskar bubble tea. Men ja, Bobotti. Okay. Där har jag lät den vila lite tag nu. Är du med mig?
kolla in den här jorden alltså. Oj, oj, oj. Det doftar otroligt gott alltså, all kryddning och så. Mm. Oj, wow! Satan, vilken skapelse! Det har så härliga texturer i sig liksom. Vi har det här fluffiga härliga från mjölken som var på toppen och äggblandningen. Och sen har vi den här köttigheten såklart. Mycket löket, umami, kryddningen från korgen. Och jag gillar också de små liksom, frukttoner som kommer fram från russinen och i mitt fall katrinblommet. Men fasiken, det här var riktigt, riktigt gott alltså, verkligen. Och jag tänker mig att vi också ska rangordna alla rätter vi gör här på kanalen nu. Med de här nationalrätterna eller populärrätterna i länderna. Och den här är en stark 8, nästan på gränsen till 9, vill jag säga. Uff, vilken smarrig skapelse och främst texturen. Men vilken omfamnande härlig rätt. Verkligen. Receptet som sagt finns i beskrivningen. Så glöm inte att skriva vilken rätt du vill att du ska göra härnäst från ett annat land. Nu ska jag ta och äta den här, för det här var, ta mig fan, väldigt, väldigt gott.